Oj, är vi i stan? Vad är det här för plats? Från Östra Saller upp till Simrishamn. Det är ju jättelångt söderut. Stackars skonissen, han kommer att ha jättelångt tillbaka till Ballingstorp sen ju. Men fint är det ju verkligen här i alla fall. Och där är en port. Undrar vad som finns bakom den. Nej men, är det självaste Gonisen som kommer på besök? Jag har faktiskt hört ryktas om att du är på jakt efter ett ålaskinn. Och det kan vi säkert hjälpa dig med. Jag är Ann-Marie och är medlem i föreningen för fornminne och hembygdsvård här i sydöstra Skåne. Och det är vi som driver och visar upp det här garverimuseet. Vi är faktiskt det enda levande garverimuseet i Sverige. I hela Sverige? Wow! Det här är ett av Simrishamns äldsta hus. Det är faktiskt 320 år gammalt. Här har det bott skomakare och tunnbindare och garvare. Men redan 1929 så blev det museum och det är ju nästan 100 år. Goenissen vet självklart vad ett garveri är för något. Men vet ni? Ett garverimuseum, det är där man tar hand om skinnet, man konserverar och behandlar det för att det sedan så småningom ska bli till soffor, möbler, jackor och skor. Då är vi alla med på noterna. Tack så mycket. Det här, det är tågstugan. Det var hit skinnet kom när det hade garvats. Och här skulle det mjukgöras. Ser du där borta i hörnet? Där står en säng och ett skåp. Det var gesällens. Han både bodde och jobbade här. Kolla vilka gamla bilder det är på väggen. Oj, här var det folk. Vad är det de håller på med egentligen? Här Gonissen, här ser du hur man mjukgör ålaskinnen. De ska användas som seldun till hästarna och till slagorna som du behövde. De har karvats i pilebark. Nu får du välja ett skinn som du tycker skulle passa till din slaga. Det var många att välja på, men Gonissen verkar veta helt. Det där ser väl bra ut. Det kommer säkert att duga bra till din slaga. Kom in hit här Gonissen. Vi har en överraskning till dig. Titta här Gonissen. Här är en alldeles egen slaga till dig. Med björketrä och ålaskinn. Nämen, så fin. Nu kan Gonissen se till att det finns senap till julbordet. Ska du testa den? Nu får vi se om det har kommit ut några senapsfrö. Ja, men se här så mycket frö det blev när du använde din slaga. Här, Gonissen, får du ålaskinnet, lite extra senapsfrö och din alldeles egen slaga med dig hem. Lycka till och en riktigt god jul! Detsamma till dig, Ann-Marie. Då var det bara att traska tillbaka till Ballingstorp igen. Tror ni att hen hinner? Oj, oj, oj. Nu är Gonissen ena trött. Hen har ju gått från Ballingstorp till Gundrastorp. Gundrastorp till Lönsboda. Lönsboda till Östra Sallerup. Östra Sallerup till Simrishamn och sen tillbaka igen. Vet ni hur långt det är mellan Garverimuseet och Ballingstorp? Nästan 80 kilometer! Gonissen blev så trött på vägen att han var tyvärr tvungen att äta upp spettekakan han fick av Vittsjös hembygdsförening. Så kan det ju gå. Gonissen vill såklart önska er alla en riktigt god jul och ett magiskt nytt år. Så ta hand om varandra. Kanske ses vi snart igen.